storbrand i Småland ikväll. E4 avstängd. God afton. Vi återkommer till branden. Först arbetsmarknaden. Det går att skapa tiotusentals nya jobb åt arbetslösa byggnadsarbetare och det till betydligt lägre kostnader än vad som hittills har sagt. Det hävdar byggentreprenörerna. Byggjobbarna skulle till exempel kunna renovera nedslitna skolor för en mycket billig penning. Man skulle kunna rädda ungefär 40 000 jobb om man satt 1,5 miljard i kloka åtgärder på byggsidan, på ombyggnadsåtgärder till exempel. Man skulle få nytta gjort för av de här pengarna, motsvarande ombyggnadsvärde på ungefär 10 miljarder. Så här fördelar sig kostnaderna om samhället investerar 10 miljarder kronor på rotprojekt, det vill säga renovering eller om- och tillbyggnad av lokaler. Men av dessa pengar kommer 3 miljarder direkt tillbaka i form av moms och andra skatter. Dessutom slipper staten betala ut arbetslöshetsunderstöd och erbjuda arbetsmarknadsåtgärder för totalt 5,5 miljarder. Samhällets kostnader blir därmed bara 1,5 miljard kronor. Man behöver bara betala ungefär hälften av det material man använder, man får dessutom det byggt på plats. Och, ja. Finns det några pengar för det då? Pengarna läggs ju idag ändå. De finns i andra påsar i statens finanser, men de används på fel sätt och man får ingenting gjort för dem. Arbetslösheten ökade i januari till 7,6% enligt Arbetsmarknadsstyrelsens statistik. Det innebär att 330 000 människor var utan arbete. Ytterligare ungefär 200 000 sysselsattes i olika arbetsmarknadspolitiska program. Så till storbranden i Småland. Det är ett sågverk i Klevshult utanför Värnamo som brinner. Branden har bland annat lett till att E4 har stängts av. Ja, byggnaden är ungefär 50 meter lång och 20 meter bred som brinner. Och där kommer ju brinna ner alltihop. Där blir inget kvar. Hur stor omfattning har den här branden? Ni har 5 räddningskårer i arbete just nu. Ja, för tillfället är det 73 man och 20 fordon på plats. Och jag väntar in 3 tankfordon ytterligare. Har du svårt att få tag i vatten? Vi har ju drygt 1200 meter till vatten. Nu stängde man av E4 ett tag, men den har kunnat öppnas nu igen. Tror du att ni klarar det inte att stänga av fler gånger? Den måste vi stänga av när vi får fram vatten där. Så varför då? Jo, för att då kan ni inte köra över slangarna längre. Brandorsaken är inte känd ännu sent ikväll. Reporter var Birger Johansson. Över 1 miljon brott polisanmäldes förra året och det är ungefär lika många som året innan. Men våldsbrotten ökar kraftigt. Mord och misshandel med dödlig utgång med 37% och antalet våldtäkter ökade med 21%. Här i ett vanligt höghus i en förort söder om Stockholm hölls en 41-årig kvinna inspärrad i 4 dygn. Sent igår kväll när en väninna slagit larm kom polisen. Kvinnan släpptes ut, svårt chockad och också fysiskt skadad. Hon berättade hur hon våldtagits om och om igen. Hur hon hölls fången av sin egen före detta fästman. I fredags gick hon hem till mannen helt frivilligt på fest. Men sen blev mannen berusad och våldsam. Och de sexuella övergreppen började och kvinnan hotades till livet. Imorgon begärs mannen häktad för grov våldtäkt och olaga frihetsberövande. Det här är bara ett exempel på den typ av våldsbrott som enligt statistiken kanske ökar allra mest. Åtminstone ökar de anmälda brotten dramatiskt. Under 1992 anmäldes över 1500 våldtäkter till polisen. Och det är en ökning med 21% jämfört med året före. Men det är ytterst ovanligt att en polisanmälan leder till åtal och fällande dom. De här kurvorna visar hur stor skillnaden är mellan anmälningarna och de fällande domarna. Idag blev det klart vem som blir chef för den bankakut, bankstödsnämnden, som med statliga pengar ska rädda de svenska bankerna. Det blev en departementstjänsteman och han får en socialdemokrat vid sin sida. Så här ser han ut, Stefan Ingves, och efter ett misslyckat 80-talsäventyr i den spekulativa optionsbranschen lystrar han faktiskt till namnet finansvalp. Var och en är så att säga barn av sin tid och jag har kallats finansvalp tidigare i samband med att jag flyttade över till departementet, så att det vore väl dumt att förneka att det inte har varit så. Före detta finansvalp, är det en korrekt titel? Snarare det då.
Han var också med och konstruerade valpskatten åt finansminister Feldt. Och nu ska han alltså försöka rädda det svenska banksystemet med många, många miljarder i statliga stödpengar. Men är han då lämplig för det här jobbet? Min minister och den regering som jag arbetar för och oppositionen har ansett att jag ska ha det här jobbet. Då är det inte en fråga som man diskuterar längre överhuvudtaget, utan då är det så. Stefan Ingves är bland annat doktor i nationalekonomi. Han är gift och bor i radhus, kör Volvo och tjänar 500 000 om året. Och han vet lite inga direkta bindningar till de banker som nu ropar på hjälp. Vid sin sida får han som ordförande Odd Engström, betrodd socialdemokratisk minister och riksdagsman, som nu definitivt lämnar partipolitiken. Utrikes, före sovjetpresidenten Gorbachev är en av de många tongivande ryska politiker som nu kräver att det ska hållas nyval både till det ryska parlamentet och till presidentposten. Ja eller nej till nyval skulle kunna bli en av frågorna som ryska folket får ta ställning till i den folkomröstning som ska hållas den 11 april. Statsminister Carl Bildt inledde idag sitt besök i Ryssland. I sina samtal med den ryska ledningen ska Bildt bland annat ta upp ubåtskränkningarna längs svenska kusten. Statsminister Bildts plan landar i ett vintermörkt Moskva. Och de ryska värdarna, här med premiärminister Tjernomyrdin i spetsen, vill gärna att de svenska-ryska förbindelserna, nu i och med förändringarna i Ryssland sedan augusti 1791, ska kunna förbättras avsevärt. Sverige och Ryssland kommer underteckna ett nytt handelsavtal, men ryssarna är oroliga att mötet kommer överskuggas av den gamla ubåtsfrågan. Det ryska utrikesministeriet försöker göra poäng av att den strandade ubåten var sovjetisk, inte rysk. Men den ryska militären säger att Sverige har fått ubåtar på hjärnan och uppmanar Sverige att bomba det man kallar ubåtar för att sen plocka upp resterna och se vad det är. Det här är det första svenska statsministerbesöket i Moskva sedan 1986. Men trots att mer än 6 år gått och kommunismen kollapsat så är det uppseendeväckande många frågor som Karlsson tog upp som också Bildt vill tala med ryssarna om. Ubåtar som vi hörde, Bildt pekade ju så sent som i höstas ut Ryssland som ansvarigt för ett påstått ubåtsintrång i den svenska skärgården. Raoul Wallenberg och den på 50-talet nedskjutna DC-3an är andra följetonger i de svensk-ryska relationerna. Diskussioner som aldrig tycks ha någon ände. Så ska vi till Sverige och Uddevalla där butikssnatterierna har ökat kraftigt senaste halvåret. Och polisen hävdar att det beror på de 900 flyktingar som bor i en flyktingförläggning i nedlagda I-17s kasern. Idag hävdar Uddevalla polisen att den stora ökningen av snatterier och butikstölder som skett i Uddevalla senaste halvåret har ett klart samband med flyktingslussen. Av 51 anmälda snatterier i januari gjordes 28 av personer från slussen. Det sprider sig en viss nedstämdhet bland oss här. Eftersom vi i vissa fall misstänker att det här är på något sätt organiserat, de här stölderna. Vad har du för belägg för att ha de misstankarna? Ja, vi kan ju bara vid kontroll utanför förläggningen se att bilar från hela Sverige, från flyktingförläggningar i Sverige, cirkulerar där under nattetid. Och det har också kommit påståenden ifrån dem som inte vågar stå för att det sker försäljning av stöldgods ute på de före detta logementerna. I Mora inleddes idag rättegången mot den 26-årige man som i december sköt ner 6 ungdomar från Rättvik. En av ungdomarna dog och en vårdas fortfarande på sjukhus. 26-åringen nekar till mord och mordförsök och hävdar att han bara gjort sig skyldig till grov misshandel och vållande till annans död. Han försvarar sig med att han var deprimerad och kände sig hotad och att hans avsikt inte var att döda. 26-åringen kan få upp till 10 års fängelse och rättegången fortsätter imorgon. Utrikes, i Kambodja utförde Röda Khmererna idag en ny rad sprängdåd. Bland annat sprängdes broar och järnvägsspår. Det ses som ett svar på regeringsgruppernas attacker mot gerillabaser. Ja, FN har 20 000 man här i Kambodja. Det är den största fredsoperationen i FNs historia. Ändå tycks man oförmögen att förhindra fortsatta strider mellan regeringsstyrkorna och de ökända Röda Khmererna. De blå baskrarna finns överallt, liksom deras vita bilar.
Ändå kunde FNs militära observatörer idag på en presskonferens här i Phnom Penh bara konstatera faktum. De strider som blossade upp förra veckan har fortsatt också idag. Dessutom har en järnvägslinje och två broar sprängts och FNs soldater har inte kunnat göra annat än se på. Nu begär Kambodjas premiärminister Hun Sen att FN upprättar en buffertzon mellan de stridande parterna för att få slut på det veckolånga granatregn som hotar den sköra freden här efter decennier av inbördeskrig. FN har reagerat positivt, men bara under förutsättning att det också stöds av de ökända röda khmererna. Och det verkar mindre troligt. De har hittills gjort allt för att sabotera freden här. En konstskatt har räddats åt Nationalmuseum. Det gäller 1700-talskonstnären Jean-Erik Rens stora teckningssamling som egentligen skulle ha sålts på auktion i dagarna. Genom hjälp från regeringen och donationer fick Nationalmuseum fram 6 miljoner och kunde köpa de 850 laverade handteckningarna från familjen Piper i Skåne. I bandy-VM i Norge vann ikväll Sverige över Finland med 10-1 och Ryssland slog Norge med 2-0. Så vädret, blåsten fortsätter och kylan återvänder norrifrån. Ja, idag har det varit allmänt storm i fjällen och längst i norr också. Nu blir det inte lika kraftiga vindar imorgon, men fortfarande blåsigt med hårda vindar här i fjällen, liksom också vid kusterna här i södra Sverige i kulnivåning. Annars friska vindar i övrigt i landet. Dagstemperaturerna här med mycket milt i söder, men lite kallare luft som börjar komma in över nordligaste Sverige. Och i gränsområdet mellan de här luftmassorna så har vi ett molnområde som kan passera tidigt imorgon över mellersta Sverige och följs av lättande molntäcke. Längst i söder ganska molnigt med duggregn eller dimma. Och så har vi en hel del snöbyar i fjälltrakterna med trafiksvårigheter på fjällvägarna. Annars i övrigt här i Norrland växlande molnighet och uppehåll är det bara enstaka snöbyar. Rapport till slut för ikväll. God afton.